Ja, Julia, när du inte spelar basket, har du någonting annat du pysslar med då? Jag går i skolan och jag träffar mina kompisar och jag är tränare för ett lag i 9 som går i 1:an och 2:an. Ja. Det här laget du tränar, är det i Lund eller? Ja, det är Lund. Mm. Du har ju alltid spelat för Reos, men du bor på en annan ort, va? Ja, i Staffanstorp, fast det ligger ganska nära. Typ 10 minuter från Lund. Så när det är bra väder så kan du cykla till träningarna? Ja, det kan jag. Får du lite extra träning? Ja. Du kommer ju från en basketfamilj. Pappa spelar mycket förr, va? Ja, det gjorde han. Mm. Och nu har du honom som klubbchef här i Els också. Ja, han har börjat jobba här nu och han coachar lag och sånt också. Mm. Berätta lite om din skola, var du går och vad du läser för linje och så. Jag går på Polhemskolan här i Lund, som där jag läser samhälle internationell. Och det är då samhälle med där man läser mycket språk och internationella relationer och så. Mm. Och jag går i 3:an då, så jag ska ta studenten i juni. Har du några särskilda studieplaner framöver? Jag vill fortsätta plugga, men jag vet inte exakt vilken utbildning eller så. Jag tycker mycket om språk och jag läser spanska länge, så jag vill fortsätta läsa det och kanske, ja, någonting med språk. Så. Kan du bli utomlands till och med du pluggar vidare? Ja, så alltså, jag tror att om man ska lära sig ett språk ordentligt så måste man också åka till det landet. Så jag skulle vilja åka något år till Spanien och läsa bara för att lära mig lite ordentligt. Mm. En sak som jag vet om dig är att du håller på och bloggar. Ja, jag skriver ibland på en spansk basketsida om basket i Sverige och så om damligan och lite om olika spelare och så. För att de är intresserade just eftersom att de vet att Sverige har haft framgångar nu på sista tiden. Så det är kul. Ja, det var ju skojigt. Så du är både skribent och faktiskt så duktig så du kan skriva på spanska redan. Ja, jag har ju lärt mig mycket nu så det går. Ja. Ja, så du vet inte riktigt vad du skulle vilja göra om 10 år om du inte är basketspelare. Nej, jag vill ju jobba med någonting som jag tycker är kul, men jag är inte riktigt säker på vad. I så fall kanske någonting med språk och så. Ja. Inga särskilda laster i livet, Julia? Nej, inget sånt speciellt som jag går på. Tack så mycket.